Yeah, I have a KONE hydrometer. It has upgraded the controls. Ingen fara, vi gör sådär alltid. Original installed in 1976. Vi har mycket för två gånger. Va? Slut på fri också. Östra Parkgatan 4 in Söderhamn. This one has upgraded controllers and have full memory. New digital controllers. But it has a sick motor here. At the ground floor. Måste hålla för min hand är helt skakig. Maskin mot rött. Ja, man hör det. Well, that's it.